I got a story to tell. Yo, yo. Bara berätta en grej här. Det går ganska snabbt. Så här är det. Och superhjältar emellan blir det ibland problem, men det händer ganska sällan. Och det här var stor smällan, för Hulken ringer mig mitt i natten helt gråtfärdig. Yo, Timbok, det har hänt något förfärligt. Tydligen hade Tintin lämnat kapten Haddock, för Ack hade sett honom ha en trekant i en hammock med Knutten och Bobo som hade gjort värsta lätet. Du Pontan hade filmat och lagt ut det på nätet. I samma veva visade sig att Bamse var scientolog. Elefant hade hört det, för de har samma psykolog. Så gammel smuffen flippa och ringde Arne Anka. De stack och tanka, nu var smuffarna helt panka. Gargamel så tillfället och rövade bort smuffelina. Proppa henne med E och behandla henne som en slyna. Läderlappen blev ju givetvis lack. Gav helt upp bovjakt och började sälja fulchack. Följaktligen blev Spindelmannen helt stressad. Pressade Finn och Fifi blev lemlästad. Och Stålmannen var slutfästad. Gått på för många av Snobbens fester. Så han och Lille Fridolf tog på sex semester med X-Men som gäster. Och då blev Sockerkorn i grön av avund. Och puttade ner och åker jävel i en avgrund. Fantomen blev knäckt för det var hans bästa kran. Han och Devil Kall svettades hela nästa dag. Men Björnligan räddade, kommer värsta syran. Och mitt i Iran träffar de fantastiska fyran. De gick lös efter festa hos familjen Hedenhös. Och tydligen var Hagvard helt skandalös. Dag och Bert och Daffy Duck var dopade. Och knattarna hade erkänt att de var periodare. Så farbror Kalle hotade med självmord. Så Modesty Blaze höjde stämningen och strippade på ett bra bord. Gröna liktan blev så kort att han tafsade på Hiawatha. Så Rocky fick slå honom en flaska. Och som om det inte räckte hade Daredevil spett. Spenaten så när Carl Alfred testade blev han helt upphetsad och grabbade staken och köpte tre vapen och knasen och chasen. Tvingade Kalle och Hobbe och råna showbutiker. Alla profiter skulle gå till Jakens fabriker. Lex Luthor blev så sur så han kallade på Tom och Jerry, för han visste att de skulle challa på alla. Och då kom Judge Dredd på bågen och slängde in varenda en in på kåken. Du kunde inte Hulken hålla tillbaka gråten. Superhjältar är som MCs, jag la på telefonen. Yo, ah, yo, yo, I can take that to Disney. Yo, att denna sändningen sponsrades av Bacardi, Mongo, Gröna Konsum, killen med femorna. Yo, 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 come on. Yeah. Superhjältare som MC. Ja, ja, ja. Timbok. I got a story to tell. Yo, yo. Bara berätta en grej här. Det går ganska snabbt. Så här är det. Och superhjältar emellan blir det ibland problem, men det händer ganska sällan. Och det här var stor smällan, för Hulken ringer mig mitt i natten helt gråtfärdig. Yo, Timbok, det har hänt något förfärligt. Tydligen hade Tintin lämnat kapten Haddock, för Ack hade sett honom ha en trekant i en hammock med Knutten och Bobo som hade gjort värsta lätet. Du Pontan hade filmat och lagt ut det på nätet. I samma veva visade sig att Bamse var scientolog. Elefant hade hört det, för de har samma psykolog. Så gammel smuffen flippa och ringde Arne Anka. De stack och tanka, nu var smuffarna helt panka. Gargamel så tillfället och rövade bort smuffelina. Proppa henne med E och behandla henne som en slyna. Läderlappen blev ju givetvis lack. Gav helt upp bovjakt och började sälja fulchack. Följaktligen blev Spindelmannen helt stressad. Pressade Finn och Fifi blev lemlästad. Och Stålmannen var slutfästad. Gått på för många av Snobbens fester. Så han och Lille Fridolf tog på sex semester med X-Men som gäster. Och då blev Sockerkorn i grön av avund. Och puttade ner och åker jävel i en avgrund.